Robins båda hitsinglar i USA producerades av Dennis Pop och Max Martin. Dennis Pop hette egentligen Dag Wolle och var under 90-talet Sveriges i särklass mest framgångsrik musikproducent. Under en rad år fick han Sveriges diskjockeys-pris. Ja, och Dennis Pop, vi gjorde det vi gjorde. Vi fick kritik för hela Afrika, vi fick kritik för It's My Life, det gjorde vi. Och mängder av alla andra artister följde efter. Och kom att bli producerade av Dennis Pop efter det. Så att om vi hade fallit för den kritiken vi fick för hela Afrika så skulle vi ha fortsatt. Vi skulle inte ens ha släppt skivan. För alla tyckte att den var dålig. Och det var den grejen som jag och Dennis Pop byggde vidare. Gick vidare till It's My Life, Sing Hallelujah. Han fick sin erfarenhet, jag fick min erfarenhet. Jag kunde gå vidare, han kunde gå vidare och börja producera alla andra. Hello Africa, tell me how you doing. Hello motherland, tell me how you doing. Albumet gick rakt in på topp 10 över hela Europa. I stort sett. Vi talar om 1,5-6 miljoner platta av hela Afrika-plattan. Det är den första som såldes. Nu ska alla hela Dennis Pop, men hur mycket sågningar fick jag och Dennis Pop på plattorna då? Det var först efter hans död den 30 augusti 1998 som den övriga musikbranschen gav Dennis Pop det erkännande han inte fick under sin levnad. Vi använde en eller två ackorder enkelt och inte behövde komplicera den. Det var det som var poängen. Och sen tänkte vi på dans. Och det ska låta på dansgolvet. Och det kan vi som discjockey. Det var väl det som var grejen. Bland Dennis Pops tidiga beundrare fanns ett band från Göteborg som i början av 90-talet förgäves försökte få ett skivkontrakt. En låt hade spelats in av skivbolaget Telegram som dock valde att inte ge ut den på skiva. I starten af 90'erne var vi gået i gang med en hel række produktioner i udlandet. Og det var på det tidspunkt, der så kom et ganske lille kassettebånd ind ad døren i en meget lille kuvert. Og det var så Wheel of Fortune med Ace of Base. Og vi satte kassetten på og sagde, wow, det her var fantastisk bra. Då kände vi det att det är ingen idé att fortsätta med Telegram. Och då sålde de oss för 30 000 kronor tror jag det var. Ace of Base sendte en demokassette til Dennis Pop. Og så satte han den i sin bilradio. Og så kunne han ikke få den ud igen. Så hver gang han kørte fra til arbejdet, så havde han kun den ene kassette, han kunne lytte til. Og så lyttede han til den så mange gange, at han pludselig sagde, yes, det vil jeg godt producere. Jag brukar säga så att tur, timing och talang i den ordningen för att få en framgång. Sen måste du ha talang då för att ha staying power, att du kan hålla på flera låtar och flera skivor. Men på första skivan är det definitivt den ordningen. 3 ten. Og så blev det så en succes i Europa. Og på det tidspunkt var der ingen, der ville overhovedet røre ved det, altså for USA. Og vi kunne ikke rigtig forstå det, fordi vi tænkte, at hvis det fungerer i Europa, hvorfor skulle det ikke også fungere i USA? De amerikanska skivbolag som Mega kontaktade avböjde att ge ut Ace of Base debutalbum. Men på Arista i New York fanns en person som trodde mycket på All That She Wants, den enda låt som Dennis Pop producerat. Potentially a very big hit single, but only one hit single would not mean so much business in album sales. So we were looking to maximize what would be the length of the chart success and the staying power of an album by having multiple hit singles. Efter succén All That She Wants så var vi tvungna att göra färdigt en platta. Vi hade bara några veckor på oss att göra det. Så vi gick ner i tuff studio och försökte sätta ihop. Vi spelade in så mycket vi hann, mixade så mycket vi hann och resten av låtarna fick vi ta våra mest färdiga demos och sätta på plattan. During that summer of 93, I spent a good deal of time in Stockholm putting together the album that would have been then the US version or the sign. Tycker man att det är bra i Europa, då är det inte bra nog i USA.
Nej, måste ändras och fixas. Och ny mastering här, bla bla bla. Mycket made in USA ska det alltid vara på allting. Och ja, det har varit så på alla skivorna. Det är väl att de vill in och pilla lite grann. Ibland blir det bra, ibland dåligt. I said to Jonas, well, you know, I have some ideas here as to different songs that you might be able to sing, but you're such a strong writer. What songs do you have? And he said, well, I have a song which I was going to use for the next album, and it has a very strong chorus. And just spontaneously, he sang to me, I saw the sign, it opened up my mind, or opened up my eyes, and now I realize that I'm happy living with that. It just went through the whole lyric of the song. And I thought, wow, that sounds like it could be a single. That sounds like a hit. But he said, oh, this is impossible because this is the material for the next album. Jag skrev den och det var egentligen tänkt för nästa skiva. Så ja, den kom på då, så Living Danger, Don't Turn Around och någon annan låt också. Så skivan blev klart bättre så sett. Coming back into Stockholm and having Ace of Base and Dennis having worked with them on the first songs, I immediately realized with The Sign that he had to be involved. That he was the one guy that could get the continuity going. Skivbolaget Arista gav ut det bearbetade albumet Happy Nation som i USA fick namnet The Sign. Ace of Base started out great. The first single in America was All That She Wants, and that went to number 2. I'm sure it was a little heartbreaking for them that it didn't go to number 1. No artist likes to go to number 2. They'd almost rather go to number 3, so, you know, because they missed it by that much. But then out came The Sign, and that was number 1. In fact, it was number 1 for 6 weeks, so it did very, very well. And really is still one of the 10 biggest singles in America ever. It's that big. The Sign sålde i 22 miljoner exemplar och blev det mest sålda debutalbumet i världen någonsin. Men svenska recensenter sågade Ace of Base musik. Och där finns det ju naturligtvis en enorm motsägelse. Jag sitter och säger att det är kast och så köper 20 miljoner människor det. Och det... Men jag menar, så ser det ju ut, va? Inte bara inom musik utan så är det inom film och eller... Om jag tar ett väldigt stort ord i konst. Jag menar, det är väl i vissa människors värld så är väl Ace of Base konst och i min värld så är det skräp. Och skräp säljer ibland. Att läsa att Ace of Base är nog det sämsta som har hänt i världshistorien. Eller att jag kastar hellre upp min mat än lyssnar på Ace of Base. Eller Ace of Base är som en rutten spaghetti i ansiktet. Jag kan nog ge 1000 citat på hur man lyckas skriva ner vad de tycker om oss. I svensk media har första skivan fiasko, andra skivan fiasko och tredje skivan fiasko. Det är 3 fiaskoskivor. Rätt. Men jag tycker man typ det är rätt tydligt.